Han ligger ju med nosen inåt helt fel. Ja. Han hade bara fått skaka på bassängen. Jo, men det... Du känner det för morgonen. Min syster. Ska jag ordna sig till det? Jag har bara det. Jag behöver ha det. Rakt! Hanna kommer ni till pizzeriakoppen. Snälla, stäng av den, var ju snäll. Seriöst. Eller, sluta. Thank you.